Välkommen till våra 3 museer och 6 lokaler. Det här är Medelhavsmuseet och här har vi 3 lokaler. Just nu är vi inne i hörsalen. Vi kan möblera scenen på olika sätt. Antingen med en panelsittning för sittande diskussioner. Eller som vi har gjort idag, guldmöblemanget är framtaget. Och vi har det mesta som behövs för en lyckad konferens. Och så har vi salongen som passar perfekt för stående mingel upp till 100 personer. Eller sittande middagar för upp till 80 personer. Här finns också vår flygel som alltid står spelklar. Det är i salongen som vi serverar våra konferensfikor och dukar upp vår fina frukost till ett frukostseminarium. Bredvid salongen ligger vårt café och mellan de här lokalerna kan vi öppna upp för den som vill ha ett större mingel. Museet ligger mitt i stan. Härifrån ser vi både slottet och operan och det ligger bara några 100 meter från NK. Förutom våra trevliga lokaler så kan vi också erbjuda guidade visningar. Varmt välkommen till Medelhavsmuseet! Och nu är vi på Östasiatiska museet som ligger på Skeppsholmen i centrala Stockholm. Här har vi både en hörsal där vi tar 100 personer i biosittning och det här fantastiska biblioteket som är perfekt för grupparbete, mindre mingel och det är också här som vi serverar vårt konferensfika. Hörsalen är helt enastående och här kan vi möblera nästan som ni vill. Vill ni ta med er mat från er favoritrestaurang så går det alldeles utmärkt. Annars så hjälper vi er med cateringen. Du kan komma hit med båt, du kan komma hit med buss, till fots. Det är jättecentralt. Och såklart för den som vill så ordnar vi med visning av museet. Så välkommen till Östasiatiska. Det tredje av våra museer är Etnografiska museet och det ligger på Gärdet här i Stockholm. Här har vi vår största lokal. Vi får plats med 150 personer i den här hörsalen. Från den här lokalen kommer du rätt ut i vår fina trädgård som på somrarna är helt fantastisk. Vi har också en jättefin restaurang som heter Matmecka och det är härifrån vi får all vår mat och fika. Här finns också en av våra mindre lokaler, Studio Ida, som har en maxkapacitet på 30 personer och är perfekt för det mindre mötet. Och här har ni en fantastisk utsikt över vårt berömda tehus och hela Djurgården. Etnografiska museet ligger så naturskönt. Vi har jättefina lokaler. Självklart kan ni få guidade visningar. Så om ni gillar någon av våra 3 museer och 6 lokaler hoppas jag att ni hör av er med en förfrågan. Välkomna!